Knowing what I'm already, jag är så glad på oss för att komma hit. Ja, vet du, här är vi hemma. Och små alldeles ävna. Och det var inte förfärligt tomt att ha så mycket ävna och så mycket låget förstås. Låget på. Och här, och jag akkurat ligger. Jag fan nästan lite ligger. Ja, ja, så ja, för att hemma här. Ja, här. Kan du på mig? Vi känner det. Det är ju det att det, dessa här är bara, visst vi tar på folk, men det gänger ju rätt i, det blir friska. Men det är ett problem. Ja. Så jag ser den döda, och jag ser ja. Alltså jag känner, men det är ett problem, och det blir helt friska. Susanna och Trini. Ja. Nej, det är det. Ja. Det är på gatan så plockar där folk. Ja. Ja, ja, ja. Då ska du skryta. Ja, ja. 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 Du är blivit uppdagad. Och det där så, det var att nu ska du bli bara här. Vad viktigt att framhäva kroppen. Himmels. Jag kan inte gå i hög häl och sko. Och så säger det är nog ton i ton då. Ja, ja, men så, det är nog bra. Du skryter nu, vad får du? Nej, bara säg det. Och skryt och skryt och ta upp en kron. Ja, ja, ja. Nej, det är inte bra. Jag kan inte bli uppdragad. Jag är helt namnlig gott på NLP. Jag är så full på egen trygghet. Men jag släpper ju det. NLP är inte nödvändigt. Det är nog helt uppe där uansett. Men skjut och skryt. Det är ganska utgivet att höra på. Ja, ja. Shit, ja. Nu ska jag fortälla hemlighet. För hon här var inte. Och så var det Sedona. Det var helt fantastiskt. Och vet du. Hon där. Det kom en indianer. Antenne, med hjerte, for hun mangler jo meg, vet du, for hun har litt problemer med det. Og der, der, og det som var det gode. Ja, slutt nå, gjør det til. Men det strømmer på, men det strømmer på. Ja, ja. Men det som er, det er at det, nå har vi faktisk en overraskelse til Jillian. Jeg er så glad for du er også. For det som kommer til å skje, skjønner du, er at du skal få en gave. For når vi var i Sedona, vet du hva det viktigste av alt var? Og så fikk dere urter og planter. Og da
Vet du det, vi bare forsvant. Hun snakket til med foglene. Man får kvar i det hele tatt. Kjører vi i hopetal, og der får noen planter. Hva betyr det, man? Legger seg ned, og vi kan lekke av i det med dem. Men det betyr det mye, for dette her er jo spennende. Ja, og det er jo fordi at vi er billige. Det er så jeg er billige. Jeg skjønner ikke hvorfor. Nei, det skjønner altså, ikke jeg heller. Det er faen og oss ferdig å spille, og det betaler værene jeg skal. Og Gillian, hvis at du... Sett hei, Gud. Du skjønner, vi er makkes før vi er sønmer en gang, så vi er noe vi har funnet god makkes før. Så hvis du vil liksom ta bilde og ha oss med i paradigme, hva er det hun sa? De sulte ned, for vi er noen dritt av det. Ja, skjønner du. Og folk, og du skjønner at vi er blitt så rike, men jeg vet ikke hva vi vet, men vi trenger litt reklame. Og dette når du er ferdig, du slipper meg en fint. Ja, du kan bare gi en kvast til alle. Du kan bare gi en kvast til alle. Du kan bare gi en kvast til alle. Det er ikke et sjokke problem. Det er ikke et problem. Det er lengre, det ser som det er bare snus dem. Og så nå kan jeg bare ta eksamen uten å lese. Tenk hvor mange elever du kan ha. Sedona. Dere vet hun dryper litt. Jeg må bare si det sånn til deg. 1, 2, 3. Sja, sja, sja. Du skjønner det. Jeg skal drive med forskningen min. På salva og spriten. Hele greia. Så nå må jeg legge inn i transe. Jeg må ha mitt egen tid å forske på. Okay.
Det är lite här och lite där. Och så tänker jag, jag bara testa ut det på en försöksperson. Och gjort och grejer. Alltså, för det är inte bara att bo här och allt med allt du vill ha. Och det är bäst, hon tror ju faktiskt att hon är absolut bäst för alla. Och det enaste är ett problem. Det kommer att jag ska få henne ut av trans, för det händer ju i 3-4 dagar, men jag vill ut helt utav. Och det är bara att få henne ut av.